Hej och välkomna till min TED-talk om vad jag varit med om i år och vad det har lärt mig. Men det låter så jävla tråkigt, så jag tänker istället döpa den här TED-talken till 2019, mitt livs värsta år. Och gud vad mycket som hänt det här året. Till en början så grät jag mig igenom uppgift efter uppgift. Och sen tänkte jag att till slut så kommer jag nå det slutgiltiga målet och då kommer jag vara lycklig, studenten. Men det var ingen som berättade för mig om den existentiella kris som skulle följa efter studenten. De kommande månaderna spenderade jag på att tänka igenom vad jag ville göra av mitt liv, vad livets mening var och vem jag var. Och det är väldigt svåra frågor att svara på, måste jag säga. Och jag har fortfarande inte svaret på de här frågorna. Men jag har lärt mig saker i år som jag tror tagit mig en bit på vägen till att förstå och veta svaret. Och det är vad jag tänkte dela med mig av idag. Dina tankar kan vara din värsta fiende, men det är bara du som bestämmer om de ska vara det. Och med det här så menar jag såklart inte om du är ledsen att du bara ska tänka positivt och sen blir allt bra. För att ja, vi alla vet att det inte funkar så. Jag menar snarare att jag detta år blivit mer medveten om saker jag säger till mig själv som bara sänker mitt självförtroende och självkänsla. Och det värsta av allt är att jag vet att de här sakerna inte stämmer. Men efter ett tag av att man intalar sig själv någonting så börjar det till slut bli det som hjärnan tror på. Även fast man var 100% säker på att det var osanningar för 2 månader sedan. Så när jag sa till mig själv att jag inte är tillräcklig, att jag aldrig kommer bli älskad och att ingen bryr sig om mig, så förstörde jag bara för mig själv. Så det här året har jag blivit mer medveten om mina tankar. Är det negativa som jag berättar för mig själv hela tiden grundat i någonting som faktiskt kan utveckla mig? Eller säger jag det bara för att trycka ner mig själv? Något annat jag lärde mig, det är betydelsen av vänner och familj. Och hur viktigt det är att vara tacksam över sitt sociala nätverk. För inget får en att känna sig så full, förfylld. Är det ett ord på svenska? Fullständig. Som när man vet att det finns folk runt omkring en som man älskar och som man älskar tillbaka. Och de är också det bästa botemedlet för när man är ledsen. Och slutligen så lärde jag mig att jag är värd kärlek. Och det var en otroligt befriande och givande insikt. Men jävlar vad jag gråtit i år. Jag tror att 2019 är det året när jag gråtit allra mest. Men jag har nog också aldrig varit så tacksam som jag varit i år. Jag tror nog att 2019 har varit mitt livs värsta år om man räknar det i antal tårar jag har fällt eller i ångestklumpar som jag har haft i magen. Men om man tänker så, så missar man en så stor del av mitt år. Den delen av mitt år som faktiskt var bra. Och jag menar, ingenting i livet blir bra om man inte vet vad något dåligt är. Man måste faktiskt kunna uppleva lite skit för att uppskatta det som inte är lika skitigt. Slutligen vill jag bara säga tack 2019 för ett år av upp- och nedgångar. Jag förstår att ni inte orkar lyssna längre, men kan ni bara lyssna till mitt slut nu? Så slutligen vill jag bara säga tack 2019 för ett år av upp- och nedgångar. Och 2020, jag förväntar mig inget mindre av dig. Tack så mycket. Take a break.
Bursting at the seams.